Att plantera tomater på den slutliga växtplatsen är väldigt enkelt. Oavsett om du har små eller stora plantor, odlar utomhus eller i växthus. Det här är plantor som jag har gjort av sticklingar av tomater. De har rotsatt sig jättefint efter en kort tid i krukan här. Och nu ska jag plantera dem i mitt tunnelväxthus. Jag brukar inte förbereda jorden på något särskilt sätt alls, utom att plocka bort ogräs. Jag gödslar alltså inte jorden, det gör jag sedan i efterhand under tiden som plantan växer. Det tycker jag är lättast, det gör nämligen att jag kan plantera snabbt så snart andan faller på. Tomater bildar nya rötter längs stammen om den kommer i kontakt med jord eller vatten. Och därför försöker jag sätta plantan lite djupare än den stått i sin tidigare kruka. Med lite extra rötter blir plantan stadig och kraftig och den ofta lite tanigare nedre delen av skälken får nytt stöd. Nu gräver jag en grop och fyller den med vatten så att jorden fuktas ordentligt. Vattnet får rinna undan och så sätter jag ner plantan. Och om det är många blad ner till, då kan de tas bort. Sen skuffas jorden tillbaka och planteringen är klar. Och jag gör precis likadant när jag planterar utomhus i köksträdgården. Läs gärna mer om tomater på sarabackmo.se. Länk finns i beskrivningen.